var stått lite, kör. Turister. Tänk maskar här så Aurus ligger det också. Du ska komma fast där kommer efter. Ja. Ligger det block här att vi där. Tröskeln här. Yes. Ja. Jag tror inte att det är Vad är det? Ja, det är inte. Och först lite. Och först ska ja. Och först. Ja. Först kvart. Det går bra. Ja. Och först och först. Ja. Det är som att spela bingo. Och först och först. Ja, ja. Det är tre år ordentligt, man måste ordentligt driva och äga. Bara